Dette er mitt foredrag i kveld, og overbringer en hjertelig hilsen fra Martinus i København. Og jeg skulle i kveld tale om døden. Jeg kaller mitt foredrag «Gjennom døden». Og det er på sett og vis en fortsetning av mitt førre foredrag i januari, som jeg kaller det livsfornyelse. Nå er det jo så at det er ofte så at en del åhørere ikke har mulighet å høre varenda foredrag. Så even om foredragen henger ihop, så anstrenger jeg meg for å gjøre det på så sett at var og et av dem skulle kunne høres enskild ändå. Og jeg får tala om for eventuelle nye åhørere at om mitt språk er lite merkverdigt iblant, då er det derfor at jeg er dansk. Og så skulle jeg gjerne ville börja med ljusbilder med det samme. När jag håller detta föredrag direkt som en fortsättning av föredraget livsförnyelse, då är det därför att jag just gärna ville understryka att det vi kallar döden absolut inte är slut på livet, men att det är en del av, och ändå en mycket väsentlig del av, livet och livsförnyelsen. Jag slutade mitt förra föredrag med att visa detta symbol över livets ödes spel, eller livsteatern. Och just baserat på det där sammanhanget med det förra föredraget och detta med livsförnyelsen, skulle jag gärna vilja börja med det ikväll. Jag talade om hur var och en av oss i livets skådespel på samma gång är skådespelare på livets scen och åskådare, där man liksom har förmåga att uppleva sig själv i växelverkan, dels med naturen som omger oss och dels med vår nästa i vardagen, som kommer igen på scenen i många olika variationer. Den danska atomforskaren Niels Bohr sa just detta, att i livets skådespel är vi alla på samma gång skådespelare och åskådare. Martinus säger detsamma, men han talar om en tredje faktor också, som faktiskt är den primära faktorn. Och det är den, att i livets skådespel är vi inte bara skådespelare och åskådare, men också blivande medregissörer och medförfattare av livets skådespel. Jag talade om i mitt förra föredrag att figuren här, den föreställer ett teater. Man får tänka sig att man ser det ovanifrån, och att man här ser scenen, åskådarrummet och rummet bak scenen. Och att det i livsteatern är så, som också på ett vanligt teater, att när vi sitter som åskådare och ser på vad som för sig går på scenen, då vet vi, även om vi inte tänker om det, därför vi ser det inte, att det också för sig går mycket bakom scenen. Att där finns väsen också, som är osynliga härifrån, men som är lika nödvändiga som skådespelarna för att pjäsen kan för sig gå på scenen. På den vanliga teatern, jag hade ju sådana som arbetar med maskeringen, som arbetar med påklädningen, och det är regissörer och det är författare och så vidare. Allt det som är osynligt, men som är absolut nödvändigt. Men likadant är det också i livets skådespel. Dels att när skådespelaren drar sig bort ifrån scenen, så går han in i rummet som finns bakom scenen. Men i livets skådespel, där är det också så, när denna persona, som det heter,
De gamla grekiska personerna betyder mask. Och när denna vår person eller mask dör, som vi säger, ja, då betyder det att det som är själva skådespelaren som använder denna mask lever fortfarande. För det är en projektion av detta jag som dels finns i oss själva som skådespelare och oss själva som åskådare till livets skådespel. När den processen vi kallar döden för sig går, då händer det att vårt jag med det elektromagnetiska kraftfältet som omger varenda människas kropp drar sig ut ur kroppen, och kroppen blir då det vi kallar ett lik. Men det levande väsendet som levde innan födelsen lever upp också efter den processen vi kallar döden. När det gäller döden, då är det ju så att människor i allmänhet är rädda för att dö, har ångest för döden. Dels kanske för en del människor baserat på den gamla religiösa uppfattningen, baserat på dogmer att det efter döden kanske kunde finnas ett helvete, ett evigt helvetes pine eller något sådant. Eller det som är den materialistiska inställningen, att döden skulle betyda till intetgörelse, att när man är död så är man död och så finns det ingenting mer. Det är ju sådana uppfattningar som är de vanliga bland jordiska människor. Naturligtvis har det funnits och finns fortfarande olika riktningar, mer eller mindre religiöst betonade, som tänker sig något annat, nämligen att livet fortsätter efter döden. Martinus kosmologi är ju inte någon ny religiös sekt eller någon ny religion eller sådant. Det är en andlig vetenskap som läggs fram för sökande människor. Men det är Martinus på samma gång understryker det helt logiska i att det levande väsendet som använder en fysisk kropp också lever efter den processen vi kallar döden. När Martinus talar om reinkarnationen, då gör han det på det sättet. Han understryker logiken i detta, hur det är baserat, som allt annat, på universums lagar. Och här i synnerhet på kretsloppsprincipen, som gäller ner i mikrokosmos och ute i makrokosmos. Och vi som lever mitt emellan mikro- och makrokosmos och avhängiga av makrokosmiska kretslopp och mikrokosmiska kretslopp, vi är inte något undantag ifrån allt detta. Det vi kallar atomer kan också det ena ögonblick existera som vad vi kallar fysiska atomer. Och i nästa ögonblick, då är det så att forskaren kunde tro att de var borta, men han vet att de är det inte. De existerar fortfarande. Men deras vibrationer är nog mycket finare. Så är det också med människan som atom i Vintergatan. Det ena ögonblick som det är för oss just nu, existerar vi också som fysiska atomer i Vintergatan. Men i nästa ögonblick och ett liv från födelsen till döden är, sett i detta stora perspektiv, bara ett ögonblick. Där är vi atomer i Vintergatan som i en period inte har sådana grova vibrationer som ger sig verkningar som det vi kallar fysisk materia. Men existerar fortfarande och existerar då i en andlig eller strålform i världen som är det som här är symboliserat som den värld som existerar bakom scenen.
Och när det gäller just vårt förhållande till en sådan värld och till själva dödsprocessen, då kan jag bäst visa dig förhållande till ett sådant symbol av Martinus som det vi ser här. Den orange färgade figuren vi ser här symboliserar den fysiska världen. Och alla dessa fyrkanter vi ser här, de symboliserar olika människors medvetande. Och förhållandet i sådana människors medvetande mellan mörker och ljus. Och mörkret vill i detta fall säga att människan inte vet något om livets lagar. Och ljuset, att människan börjar att få större medvetande om livets lagar och på samma gång och använda dem, inte bara med intelligens, men också med mänsklig känsla och kärlek. Vi ser alltså här ett förhållande mellan primitivitet och en utveckling av dels intellektuella och dels etiska krafter i människans medvetande. Vi ser det som en hel skala från ett sådant utvecklingssteg som representerar en mycket primitiv människa, en djurmänniska nästan, och fram till utvecklingssteg som vi ser det här, och det vill säga mycket högt utvecklade människor, såväl intellektuellt som etisk. Och här ser vi ett tillstånd där det bara är ljus i människans medvetande. Ett ljus som är resultatet av denna utveckling. Därför att just ett sådant vetande har blivit ett vetande om mörkret och mörkrets verkningar och sammanhang mellan orsak och verkan, inte bara när det gäller fysiska lagar och fysiska företeelser, men också andliga. På samma gång som vi symboliserar en skala av utveckling från djur till människa, riktig människa, då symboliserar det också att det på samma tid, på samma gång, finns människor på jorden av alla dessa, på alla dessa utvecklingssteg. Sådana mycket olika människor. Men även om dessa väsen är olika, så gäller för dem alla samma lag. Och det är att när den fysiska kroppen antingen baserat på sjukdom eller på olycksfall eller ålderdom inte kan användas längre, ja, då lämnar detta väsen den fysiska världen och den fysiska kroppen. Och då kan man symbolisera det på så sätt att människan går bort härifrån. Och då befinner det sig inom detta området som är symboliserat med den figuren vi ser här. Och då ser vi att Martinus har ritat det på så sätt att det här finns samma förhållande mellan ljus och mörker som det finns här också. Och det betyder att en människas medvetande inte förvandlas därför att hon dör, men att människan då i ett tillstånd där hon inte har någon fysisk kropp har samma medvetande som hon hade i den fysiska världen. Jag talade om att vad som händer när vi dör är detta, att det kraftfältet lämnar den fysiska kroppen och den fysiska kroppen blir ett lik. Inuti den fysiska kroppen har vi också en annan kropp, en rent elektrisk kropp så att säga, som faktiskt är en transformatorkropp mellan högre andliga energier och själva den fysiska materien. Och den elektriska kroppen lämnar den fysiska kroppen tillsammans med kraftfältet. Och det är den kroppen som bär människans medvetande den första tiden efter döden. När vi ser
att det här liksom finns ett sådant mellantillstånd mellan det fysiska livet och livet efter döden som är symboliserat här. För livet, det egentliga livet efter döden, är faktiskt inte det här. Men det är det som för sig går i dessa världar. Men vad symboliserar då ett sådant mellantillstånd som vi ser här? Ja, man kan sammanlikna det med vad som händer när den processen som just är kontrast till det som händer när vi dör, nämligen när vi föds. Där är det också ett mellantillstånd. Födelsen betyder, ser du, reinkarnationens perspektiv, inte detta att ett nytt väsen skapas. Men det betyder att ett väsen som tidigare har levt, antingen på detta klot eller andra klot i universum, reinkarnerar. Ett väsen som levde före födelsen, och som ju i en period på cirka 9 månader genomgår ett mellantillstånd i moders liv som foster. Genomgår ett fostertillstånd innan födelsen till den fysiska världen. Och det är faktiskt samma sak som gäller här. Att också innan födelsen till livet i de andliga världar befinner den jordiska människan sig i ett fostertillstånd. Och principen här ligger faktiskt fostertillståndet innan födelsen så nära. Att man kan säga att i princip är det samma sak. Det lilla fysiska foster är innan födelsen innestängt i sin egen värld. Ja, men så är det också här. Bara med den skillnad att medan det liksom är i en fysisk värld, sin egen lilla fysiska värld, det fysiska fostret är instängt, så är det här i sin egen tankevärld, i sin egen mentala värld, att den jordiska människan som ett andligt foster är instängt. Och då är det frågan, hur är hennes tankar? Vad kommer hon att uppleva i livet efter döden, i synnerhet den första tiden? Ja, det avhänger av hur hennes tankar är när hon dör, vad som finns inom hennes medvetande. Och när vi här ser så väldigt mörkret som ett ljus, baserat på att i dessa olika människors medvetande finns så väldigt mörkret som ett ljus, ja, då är det så att dessa olika väsen här i olika variationer kan få uppleva ett mörkret och ett ljus i förhållande till det mörkret och det ljuset som finns inom deras medvetande när de dör, när de lämnar den fysiska kroppen. Det är bara den skillnaden att medan en tankevärld, när man är inkarnerad i fysisk materie som vi är det just nu, upplevs som något som finns inuti oss, något inre, så är det när vi har lämnat den fysiska kroppen, så att det som vi tänker, det som är våra känslor, det som är vårt medvetande överhuvudtaget, dessa tankebilder och känslobilder, det skapar vi kring oss. Där är vi faktiskt stängt in i en sådan värld av våra egna tankar och känslor, samvete och vad vi nu kallar det. Och det kan i vissa fall vara mörkt och i vissa fall vara ljust och skönt. Se, i detta perspektiv kan man då säga, ja, men då är det alltså riktigt det man talar om inom religionerna, om en skärseld eller ett helvete eller något
sådant. Ja, det är det på det sättet att såväl helvetet som himmelriket finns i vårt medvetande också här och nu. Himmelriket finns inom eder, sa Kristus. Och man kan säga att något liknande gäller för kontrasten till himmelriket, nämligen helvetet. Men det finns inte något annat helvete än det som det enskilda levande väsen skapar själv med sina egna tankar och känslor. Men skapar hon ett sådant helvete medan hon lever här? Ja, har hon inte övervunnit något sådant i sitt medvetande innan hon lämnar den fysiska världen, då kan hon en kortare eller längre tid få uppleva en individuell form för helvete just i mellantillståndet. Men det gäller ju det ljusa också. Här ser vi symboliserat, det är ju bara ett symbol, ett sådant brinnande helvete. Det finns inte något evigt helvete. Det finns inte något helvete som en straff. Det är en verkning av orsaker till levande väsendet själv har skapat. Men det är inte något straff. Och ett evigt helvete, det finns inte på det sättet att en människa, även en brottsling som har mördat eller något sådant, att han skulle få uppleva ett evigt helvete. Tänker man sig en människa som växer upp i ett miljö där han faktiskt inte får uppleva något annat än något mycket, mycket primitivt. Hans föräldrar, hans hela släkt är brottslingar och ja, det är det som det allmänna för honom. Han upplever inte något annat. Han lever ett kort liv. Och då skulle det vara så att det skulle vara rättfärdigt och riktigt att en människa som lever ett kort liv i ett sådant miljö och faktiskt inte får uppleva någon annan påverkan, han då skulle straffas med pina och pinas i all evighet i ett helvete. En fader, en gudomlig fader som skulle ha en sådan inställning, ja, han skulle ju vara sadist. Det skulle ju inte vara någon naturlig jordisk fader som skulle önska något sådant för sitt eget barn. Och så är det inte heller. Det är riktigt att det är möjligt för människan att uppleva en eller annan form för helvete i den första tiden efter döden, om människan har det inom sig när hon dör. Men på samma gång måste jag tala om, baserat på Martinus kosmologi, att döden är absolut inte något vi ska ha ångest för, vi ska vara rädda för. Det är möjlighet för var och en av oss för att döden kan bli en underbar solnedgång från denna värld och en lika underbar och vacker soluppgång till den andliga världen. Om människan, och det är ju så att många människor som har en inställning som vi har när vi mötes här, har något mörkre inom sig. Det har vi alla på ett eller annat sätt. Vårt samvete talar om det för oss. Och om inte någon annan vet om det, så vet vi det själv, innerst inne. Men det är väl också så att vi har en önskan om att övervinna ett och annat i vårt medvetande. Och där spelar det en mycket, mycket stor roll om människan innan hon lämnar denna värld. Och ingen av oss vet om vi ska lämna den i natt, eller i morgon, eller nästa månad, eller kanske nästa år, eller kanske går det många år. Vi vet inte detta. Vi vet bara att det händer någon gång. Och det är bara underbart att det händer. I synnerhet när det gäller en gammal människa.
En gammal människa som har en kropp som faktiskt inte riktigt mer är så bra. Som kanske kan sammanliknas med en gammal radio eller tv-apparat. Som inte riktigt kan ta så många våglängder. En gammal människa. Som man kanske har känt tidigare och tycker att ja, det har gått mycket tillbaka för vederbörande. Det är inte vederbörandes medvetande som har något fel. Men det är det fysiska apparat som inte mer verkar riktigt bra. Och då är det ju bara underbart att det är möjligt för en sådan levande människa att få sig ett nytt apparatur. Varigenom hon kan få uppleva och skapa i en fysisk värld. Och på samma gång att hon, när hon kanske har blivit äldre och något mätt av livet här. För det är ju så att livet i vår värld ger oss många svårigheter, bekymmer, sorger och så vidare. Så man kan bli lite trött på det ibland. Och då är det underbart att det är möjligt att få semester. För livet i de andliga världar är faktiskt en form för semester. Från den skolan här, där vi måste lära ganska mycket. Genom att övervinna motstånd. Dels fysisk motstånd och dels andlig motstånd. Men det är därigenom vi lär känna livets lagar. Och få överblick över orsak och verkan och lära oss att tänka. Och för varje gång. Vill är oss det. Har vi större och större möjligheter för att få uppleva ännu mer underbart i de andliga världen. Alltså att få en semester som blir verkligen skönt och underbart. Baserat på vad som i synnerhet när det gäller våra intellektuella och etiska talanger och förmågor. Vad vi är intresserade av. Var vi är på våglängd med. När det gäller intressen för utveckling. Det gäller social utveckling. Utveckling inom konsten, pedagogiken. Intresse inom konst och vetenskap, filosofi, religion och mycket, mycket annat. Ja, så är det så att människor som har sådana intressen, på samma gång som de tycker om att vara tillsammans med andra väsen som de är på våglängd med, tycker om och kanske göra något för dessa människor som kan vara till gagn och glädje och inspiration. Ja, människor med en sådan livsinställning har mycket att uppleva i dessa världar. Vi vet att när vi föds till denna värld, då finns det i allmänhet födelsehjälpare. Och så är det också när det gäller födelsen till de andliga världar. Där är ett sådant hjälpeprincip också helt naturligt. Där heter det skyddsandeprincipen. Och det finns kanske människor som menar att skyddsandar i synnerhet bara är andliga väsen som hjälper här eller inspirerar människor som finns i den fysiska världen. Men det är bara en variation av skyddsandeprincipen som är en kosmisk, en universell princip. Överhuvudtaget detta att hjälpa och vara till gagn. Att ett väsen med vissa förmågor kan hjälpa en annan människa just med sina förmågor. Det är på ett eller annat sätt att representera skyddsandeprincipen. Här i den fysiska världen, där är det så att föräldrar i synnerhet har en sådan uppgift i förhållande till deras barn. Och representerar här i den fysiska världen skyddsandeprincipen till dess att barnen kan klara sig själv. Pedagoger, lärare, ungdomsledare och så vidare. Ja, men det är ju människor som verkligen gärna här i den fysiska världen skulle vara skyddsandar. Det är en kosmisk hjälpeprincip. Och den gäller alltså också så att det finns här andliga väsen.
vars speciella mission det är dels att hjälpa människor i den fysiska världen med inspiration och impulser, och dels att vara födelsehjälpare. När de yogiska människor befinner sig här som andliga foster innan födelsen till de andliga världar. Och där finns det en princip också som det är mycket viktig och väsentlig att känna till och använda redan medan man lever här i den fysiska världen. Och det är bönens princip. Detta att vara van vid och koncentrera sig i bön. På du som är i himmelen och bedja om att få kraft och styrka och tålamod och livsglädje och kärlek till att komma igenom svårigheten och hjälpa andra i deras svårigheter. Om människan redan här i den fysiska världen har blivit van vid en sådan meditation på Gud eller koncentration eller bön, ja, då är det helt naturligt för människan när hon har lämnat sin fysiska kropp och göra det. Och då kommer hjälpen. Då finns sådana väsen som bara väntar på att få hjälpa. Men då är det naturligtvis många människor som frågar. Ja, men dessa andliga väsen och vi själva när vi har lämnat den fysiska kroppen. Vilka kroppar har vi? Hur kan vi känna igen varandra? Ja, det betyder det något att förstå. Att i dessa världar finns det ju också materie. Där är det bara mycket finare vibrationer än den materien som finns här i den fysiska världen. Som ju är vibrationer den också. Och därför bildar de levande väsen som lever i andliga världar också kroppar av andlig materie, av tanke- och känslomaterie. Men det är den stora skillnad mellan den fysiska världen och de andliga världar. Att i den fysiska världen där möter vi motstånd, där får vi arbeta med den tunga fysiska materien. Där får vi flytta en fysisk kropp, ofta besvärligt, från en plats till en annan. Men i de andliga världar, där finns det inte den motstånden från materien. Där är det så att materien lystrar tanken och viljen, man tänker och så står det där. Medan detta är en avståndsvärld. Baserat på den fysiska materien. Upplevelsen av tiden och rummet som vi upplever det i ett särskilt perspektiv här i den fysiska världen. Så är de andliga världar tillståndsvärldar. Det är våglängder. Man inställer sig på våglängder. Man får också uppleva tiden där. Men på ett annat sätt än vi gör det här i den fysiska världen. Man får uppleva en tidsförnimmelse där, därför man upplever den ena händelsen efter den andra. Så det är tidsförlopp. Men det finns den skillnad. Att man här liksom kan gå fram och tillbaka. På ett helt annat sätt än man gör i den fysiska världen. Om man till exempel lever i minnet om sin fysiska tillvaro och tänker på sig själv som barn. Ja, då är det så att den andliga materien formar sig efter det levande väsens tankar. Om man visar sig som ett barn. Vi har ju också här upplevelser som påminner om det i våra drömmar. Vi kan drömma. Och vi kan drömma så levande från vår barndom. Och då är vi i drömmen den pojken eller den flickan som vi var i barndomen. Och det vi får uppleva när vi sover, det vi får uppleva i drömmen, det är faktiskt något som påminner mycket om just denna värld mellan tillstånd. Och den kan ju ibland också kan drömma vara mardrömmar och behagliga drömmar, det kan vara mycket ljusa drömmar. Men när det gäller just
principen här i mellantillståndet, så är det, som jag talade om, skyddsandarnas uppgift att hjälpa väsen, i synnerhet väsen som befinner sig instängt i deras egna mörkra tankar. De har blivit befriade av den fysiska kroppen, men det finns något annat tungt som de inte har blivit befriade av, och det är deras mörka tankar. Antingen det är förbundet med vrede och hat, att man inte har kunnat förlåta en annan människa, eller att man har mycket, mycket dåligt samvete, eller mycket stor ångest i sitt medvetande. Det finns olika variationer. Det finns andra variationer också. Det finns ju lika många som det finns människor som har mörker i deras medvetande. Det finns ju människor också som har det därför att de inte tror att det finns något liv efter döden. Men de upplever att de lever fortfarande, men de vet inte vad det är som har hänt. Och det som de tänker, det bildar sig kring dem. Så ofta kan sådana väsen leva en tid och faktiskt absolut inte ha förstå vad som har hänt, och deras egna tankar producerar sig ofta ganska mörkare kring dem. Och ja, så händer det ju så småningom att de börjar bli olyckliga och börjar förstå att det har hänt något, och kanske de har kommer ihåg att det var något med sjukdom eller ett plötsligt olycksfall, olyckshändelse där de har blivit döda eller liknande. Men skyddsandarna, de vänder bara på att människan ska öppna sitt medvetande genom att bedja om hjälp, öppna sig för hjälpen. Den människan som har blivit van vid att göra det här i den fysiska världen och strax gör något sådant, den får också hjälpen när hon försöker öppna sig. Men det kan ju vara människor som stänger in sig i deras eget privata helvete av tankar och känslor. Och de kan i en tid just vara instängd i det. Till dess är också de bedja om hjälpen. Där är det ju så att något mycket positivt inom spiritualismen är detta, att man ibland hjälper sådana andar, som man säger, som inte vet att de är döda. Och som faktiskt därför att de med hela deras medvetande är mer inställda på den fysiska världens vibrationer och inte på det andliga. Ja, så kan det hända en sådan människa som liksom börjar att bli sökande, börjar att bli ångest över vad som har hänt. Då kan det hända att om en sådan spiritualistisk cirkel samlas med en sådan osjälvisk, idealistisk önskan om att hjälpa, att något sådant upplevs som ett ljus av det väsen som befinner sig här. Och väsendet dras då till dessa våglängder, till detta ljuset. Och när ett sådant medium går ut ur sin fysiska kropp, och att det andliga väsen då kan komma in i kroppen, och ledaren av den spiritualistiska cirkeln kan då förklara vad som har hänt. Anden, kvinnliga eller manlig, frågar och får svar. Och får veta att du ska bedja om hjälp. Och det finns väsen som bara önskar att hjälpa dig. Du ska bedja om hjälp, och vi kan bedja med dig. Och den koncentrationen gör kanske att detta väsen i den andliga världen ser ett ljus som kommer närmare, och det är dessa skyddsandar som faktiskt hela tiden bara har varit inställd på och skulle vilja hjälpa. Men detta väsen får liksom själv inställa sitt medvetande på hjälpen och på den andliga verkligheten. Så finns det ju många olika variationer när det gäller hur dessa skyddsandar visar sig för dessa människor som tränger hjälpen. Ja, men där är det ju också så att
när den andliga materien lystrar tanken och viljen, ja, men då är det ju frågan om dessa skyddsanders inställning av deras medvetande. Att deras kärleksfulla tankar och önskan om att vara till hjälp och vara till gång. Och då är det naturligtvis så att vissa av dessa i synnerhet är förvåkränkt med vissa människor här och andra med andra människor här, så de bäst kan hjälpa. Där spelar det naturligtvis också en roll vilken religion till exempel den människa tillhör som lämnar den fysiska världen. Om det är en buddhist, en hindu, en muhammedaner, en kristen eller en ateist eller en människa som har blivit fritänkare, vilket absolut inte behöver betyda detsamma som att vara ateist, men har tankar som inte är bundna just av dogmatisk religion på något sätt. Ja, men där finns det sådana väsen som kan inställa sig på dessa olika fysiska eller nu andliga väsens våglängder och hjälpa. Och de visar sig just så som det i den situationen är bäst för den människan att få hjälpen. Är det soldaten som dör i kriget? Eller det människan som dör på sjukhuset? Ja, det finns många möjligheter att visa sig som sjuksköterska, som läkare och mycket, mycket annat. Röda kors, soldater eller som sådana väsen som blint troende inom de olika religioner tänker sig att änglar måste visa sig. Ja, men det finns alla dessa möjligheter, och baserat på våglängden visar dessa skyddsanders sig just för de väsen som tränger till hjälpen på det sättet som är bäst för de väsen. Men vad då med den ljusa sidan där, som också symboliserar mellantillståndet? Ja, vi ser ju närmast som det nya Jerusalem och porten, himmelporten, där man kan tänka sig Sankta Per och så vidare. Ja, men om det är människor, naturligtvis inte så många och det blir färre och färre, som hade en blinda tron, men det finns fortfarande, även om de nu uppvuxande generationer mindre och mindre har den blinda tron. Men så länge det finns, ja, så finns det också. Likadan som muhammedanernas paradis eller andra liknande. Där kan vi gå tillbaka till de primitiva religionerna också och tänka oss indianernas eviga jaktmarker. Eller tillbaka till de gamla nordbor och deras uppfattning av Valhalla och vad det nu heter. Det har varit sådana kollektiva andliga världar baserat på människors blinda tro, och det finns fortfarande också de gamla. Om man till exempel skulle vara intresserad av och se hur det har varit med indianernas jaktmarker eller andra egyptiernas gamla religion eller de gamla nordbors, ja, men då det bara inställer sig på dessa våglängder baserat på sitt intresse och sådant, då är det möjligt att få uppleva det. Det finns nämligen inte något av det som har varit antingen fysisk men också andlig verklighet här i denna värld som inte fortfarande finns i andlig materie, i jordklotets minnesvärld. Och därför är det möjligt att få uppleva det, om man inställer sitt medvetande just på sådana våglängder. Därför förstår man ju också att människor som har speciell intresse av arkeologi, av mänsklighetens historia och så vidare, konsthistorien och vad det nu heter, allt det som betyder mänsklighetens utveckling, ja, kanske hela utvecklingen genom mineralrike, växtrike, djurrike och så vidare. Men allt detta är det möjligt att få uppleva i andlig materie, i de andliga världar, men inte här. Det är något som för sig går i dessa världar. Mellantillståndet, också den ljusa sidan, det är detta som kan vara en speciell
blind tro på en form för himmel på ett eller annat sätt. Ja, men det finns ju många människor som inte har en sådan blind tro mer. Hur kommer de då att få uppleva den ljusa delen av mellantillstånden eller fostertillstånden? Ja, det gör de på det sättet att de får uppleva där, i andlig materie, en värld som påminner ganska mycket om den fysiska världen. Men är mycket, mycket vacker. De mest underbara landskap och städer där man lever tillsammans med människor som man är på våglängd med. Mycket ofta, och ofta människor man har haft stark, mycket stark kontakt med här i den fysiska världen, har varit på våglängd med. Vi får alla ha alla möjligheter att möta varandra i livet efter döden. Om vi har varit i kontakt med varandra och det har varit ett starkt vänskap eller kärlek mellan människor som inte bara har varit baserat på något fysiskt, ja, men då är det helt naturligt att dessa människor inställer sig på varandras våglängder i den andliga värld och mötes för att uppleva varandra. Och där är det ju också så att när materien lystrar tanken och viljen, ja, men då visar man sig för varandra så som man känner igen varandra. Det är helt naturligt. Men en variation av det här, det kan vara det också att om man tänker sig till exempel två gamla människor. Eller två människor som faktiskt genom långa tider i livet har önskat sig att de skulle ha deras eget hus. Och deras egen trädgård. Och kanske lyckades det. Bara de sista åren de levde, eller kanske fick de inte medan de levde här. Men har de en sådan önskan att de kanske går bort ifrån den fysiska världen ganska snabbt efter varandra, kort tid efter varandra? Ja, men då är det så att den som gick bort först kommer att ta emot den andra just med ett sådant hus och en sådan trädgård som de önskade. Det blir då ett litet paradis för dem en tid. Skapt av deras egen längtan och önskan. Av deras egen tanke materie. De vet inte att när de inte tänker på huset och trädgården så finns den inte där. Men det spelar ju ingen roll. Det är bara just när de tänker på den så står den där. Har de användning för den då är den där. De skapar den i deras egen tanke materie. Och så gäller det att det som för människor, som är vanligt goda och kärleksfulla människor, men kanske ganska mycket påverkat av vanor som gäller den fysiska världen. Ja, då blir den första tiden här också påverkad av den vanetänkningen. Och det är det som vi så småningom då ska befrias för, hjälpas av skyddsandarna. Och det gäller antingen det är något som är baserat på dogmatisk religiös tro eller något som är mer baserat på en mer världslig, materialistisk betonat tänkande. För det är ju så att för ingen människa kan varken ett sådant paradis där man eventuellt ser Gud Fader på sin tron och hans änglar och den stora vita flocken av frälste människor som sjunger psalmer och spelar på harpe och liknande. Det kan ju vara skönt och underbart en tid. Men förr eller senare, då måste det bli likadant som om vi tänkte oss att vi hade en grammofonskiva som vi tycker mycket, mycket om. Och vi spelar den varje dag, ja, varje timme, varje dag. Då kommer det någon timme där vi faktiskt gärna skulle vilja höra något annat. Men skulle vi då fortsätta med den och fortsätta och fortsätta och fortsätta? Ja, men då skulle det ju faktiskt bli en variation av helvete. Av vanens helvete. Men det ska det inte bli. För livet efter döden är inte något sådant. När
Det där har blivit vane för människor och de längtar efter något annat. Det där kommer de in i dessa världar. Och där är det ju att skyddsanden bland annat hjälper människan genom att lära dem och undervisa dem i att i dessa världar, det är inte så att man likadant som vi hade här i den fysiska världen och som vi hade här som en vana som är baserad, ett vanetänkande som är baserat på den fysiska världen, att man tror man måste ha något fast under sig, under fötterna, och just en sådan fysisk natur kring sig som här är skapad i tanken materie. Det är nödvändigt här, men så småningom så blir människor, för människor hjälp till att förstå att det är inte nödvändigt. Och att man inte ska flytta en kropp från en plats till en annan, men när man bara kan inställa sig på våglängder, så får man uppleva det man inställer sig på. Ett exempel där jag talar om detta, att en konstnär som kanske är van vid att ha en duk och pensler och färg, ja, när det är något han tycker mycket om, han har omgivit av vackra landskap, då tycker han också att det ska vara underbart att måla, och han skapar mer sitt tänkande än duk och färger och så vidare. Så småningom får han veta av Guds ande, ja, men det är ju absolut inte nödvändigt. Det är ju bara en vana du har ifrån den fysiska världen. Här i de andliga världar, där behöver du bara tänka så står det där. Du kan tänka dig vackra landskap. Eller du kan tänka dig något annat som kanske inte har en direkt naturalistisk form. Och tänker du det så står det där i rummet. Och inte bara du själv kan få uppfatta och uppleva det, andra levande väsen som är på våglängd med dina tankar och känslor kan få uppleva det också. Ja, men det vill ju säga att där har vi så också möjlighet att få uppleva till exempel vad de största konstnärer som har levt här i den fysiska världen inom alla olika konstarter, vad de har kunnat skapa i andlig materie. Om vi är på våglängd med deras tankar och känslor och idéer och fantasi, så kan vi få uppleva deras konstverk i andlig materie. Ja, det är just så att när det gäller upplevelsen i dessa världar, så är det frågan om vad som är våra intressen, vad vi är på våglängd med. I den värld här, där vi ser den gula färgen, där är det så att det är vår känslokropp som bär vårt dagsmedvetande. Och denna känslokropp omger oss också på det sättet att likadant som vi har i den fysiska värld är fysiska celler i jordklotets kropp. Martinus talar om jordklotet som levande väsen och mänskligheten som dens högst utvecklade fysiska celler. Och talar om att efter döden då är vi celler i jordklotets andliga kroppar. Och där är vi omgivna av jordklotets känslokropp. Men just i jordklotets känslokropp kommer sådana impulser ifrån in till den fysiska världen som har med den idealistisk betonade, etisk betonade utveckling av mänsklig kärlek, av kärlek till nästan. Det som har med hela den intellektuella och etiska och sociala utveckling på jordklotet att göra, det kommer härifrån. Det kommer som impulser härifrån. Och på samma gång existerar här i antimaterie det som senare kommer att bli fysiska realiteter i denna värld. Och det har man möjlighet att få uppleva där. Om man just är på våglängd med sådana intressen, genom sitt intellekt och genom sin mänskliga medkänsla och samkänsla och önskan om utveckling. Men just här i känslovärlden är det också att var och en av oss medan vi är där har möjlighet i förhållande till vår utveckling att vara skyddsande.
dels för människor som befinner sig i den fysiska världen och som vi kanske med våra talanger och förmågor som mellanled mellan impulserna från högre världar och den fysiska världen har möjlighet att transformera just till sådana våglängder som människor som är på våglängd med liknande intellektuella och etiska områden kan ta emot här i den fysiska världen. Eller vi kan bli skyddsande för människor som lämnar den fysiska världen och på ett eller annat sätt just tränger till vår hjälp. Att just vi med våra talanger och förmågor och det sättet vi kan inställa vår medvetande kan komma på våglängd med speciella människor och vara till gagn och inspiration och hjälp när de befinner sig i mellantillståndet, antingen de befinner sig här eller de befinner sig där. Det som det alltså gäller här, det är att människan här befrias från antingen mörkre eller ljusare betonade vana tänkande baserat på upplevelsen i den fysiska världen. Och när människan har blivit befriad för det, ja, då är det naturligtvis så att i vissa människor, de som befinner sig här, då finns det ju mera att detta ljus och de har mycket mera att få uppleva i dessa världar. Medan sådana människor inte har så mycket att uppleva och fått det inkarnera igen i den fysiska världen. De går också igenom dessa världar men har inte så mycket att uppleva där. Man kan tänka sig, om man tänker sig två glas och det ena är ett litet glas och det andra är ett stort och det blir fyllt båda två. Och så kan den ena medvittande vara ett litet glas och den andra ett stort glas och de blir fyllt av det som de kan ta emot. Och när det gäller upplevelsen i dessa världar, ja, då är det svårt med allmänna vanliga mänskliga ord att tala om vilka möjligheter var och en av oss har att få uppleva i livet efter döden. Men jag kan tala om att det finns så mycket spännande och givande och intressant och underbart att uppleva. Så det faktiskt bara är något som vi skulle glädja oss till. Och var och en av oss kan göra något själv här och nu genom att försöka övervinna den delen av vårt medvetande till att det där övervinnas i själva dödsprocessen, så att vi bara liksom ska hjälpas till av Guds ande. Kanske komma bort ifrån ett visst tänkande baserat på fysiska vanor och kommer då ganska fort in i dessa världar. Sådana möjligheter skulle finnas nu för var och en av oss, baserat på sådana våglängder som vi vill ha när vi arbetar med sådana tankar, antingen det med Martinus kosmologi eller andra andliga riktningar. Och när det gäller en sådan värld som den där, där intelligensenergin är den dominerande och där det är vår intelligenskropp som är den bärande, ja, där är det så att medan mer känslobetonade människor kan få uppleva mer i en sådan värld, ja, då kan mer intelligensbetonade människor uppleva mer i en sådan värld. Men det finns inte en sådan gräns mellan dessa världar som det finns mellan de andliga världar och den fysiska världen. Det vill säga att inställer man sitt medvetande på olika våglängder, ja, då kan man också liksom komma fram och tillbaka inom det området, i alla fall i en viss period, till dess att man närmar sig det tillståndet att man faktiskt genom kretsloppet i dessa världar måste upphålla sig en tid i den världen och därifrån komma in i den världen och därifrån inkarnera på nytt i den fysiska världen. Jag talade om att människor som är mer intellektuellt betonade och kanske i synnerhet är intresserade av vetenskap och matematik och andra former för intellektuell verksamhet och skapande, ja, de har faktiskt ganska mycket upplevt en sådan variation av gudomens verkstad som en sådan värld faktiskt är. Och så kan jag tala om på samma gång också att de väsen vi får möta i dessa världar, jo, naturligtvis dels är väsen vi har varit tillsammans med i den fysiska världen och varit på våglängd med. Och vi kan få uppleva mycket underbart tillsammans med dessa väsen. Men
Vi har möjlighet för här också att möta väsen som inte mer inkarnerar i den fysiska världen, men som nu är hemmahörande i de andliga världar. Och inte bara det, vi kan få möjlighet faktiskt där att möta sådana väsen som faktiskt har med hela utvecklingen av jordklotet och mänskligheten att göra. Ger vidare impulser från högre världar som har med hela jordklotet och mänsklighetens utveckling i framtiden att göra. Det finns ju krafter som arbetar, andliga krafter som arbetar och andliga väsen som arbetar med hela mänsklighetens utveckling. Ibland har sådana väsen varit inkarnerat här. En Kristus, en Buddha, en Krishna, en Zarathustra. Men även om sådana väsen kanske inte är inkarnerat, så finns de i en sådan zon, eller en sådan zon, eller här, och arbetar vidare med utvecklingen från det andliga planet. Det som man inom teosofin till exempel talar om som mästare och den stora vita logen och så vidare, ja, det är ju speciella uttryck för något sådant. Det bara ligger ännu mer bakom än man även vet inom teosofin. Och det ligger ju bland annat det att likadant som två människor växelverkar med varandra, och den ena människan ger den andra en impuls, en inspiration, så är det ju ofta här i den fysiska världen när vi växelverkar med en annan människa. Det är ju underbart att få uppleva. Ja, men då är det ju faktiskt en befruktning som för sig går. Andlig befruktning. Att faktiskt andlig materie, vibrationer, impulser går ifrån den ena människan till den andra. Och något sådant är ju inte ingenting. Vibrationer där det är andlig materie som går in i den andra människans kraftfält eller aura. Ja, men så gäller det också för jordklotet som levande väsen. Jordklotet är också en växelverkan med andra klot i universum. Där spelar det som för oss är avstånd inte en sådan roll för jordklotväsendet. Det är rum och tid något helt annat än det för oss. Och jordklotet som levande väsen är också i kontakt med andra klot i andra vintergator som är mycket högre utvecklade än jordklotet och får impulser därifrån. Ja, men sådana impulser, de bäres av mikropartiklar i förhållande till jordklotet. Men dessa mikropartiklar är levande väsen som lever i dessa högra världar, är mikroväsen i dessa högt utvecklade makroväsen, och som då överförs från dessa makroväsens andliga värld till jordklotets andliga värld och för impulsen vidare. Ibland så att de arbetar härifrån, ibland så att de kan inkarnera som människor i den fysiska världen, men jo, inte som vanliga människor. Också sådana väsen har vi möjlighet att få möte i dessa världar. Och även om jag talade om att vi här befinner oss i jordklotets känslokropp, intelligenskropp och intuitionskropp, så betyder det inte att vi bara är bunden till jordklotet. Nej, är det så att vi också genom vår naturligt växande intresse, intellektualitet och etik är öppet intresserad för utvecklingen av konst och vetenskap och religion och allt annat på andra klot. Ja, men då har vi också möjlighet, i synnerhet när vi befinner oss här, att vara i kontakt med andra klots andliga världar. Och är man i synnerhet intresserad av religion, eller av vetenskap, eller av konst, då har man möjlighet att se hur konsten, vetenskapen, religionen är utvecklat i dessa världar. Och är man intresserad av historia, arkeologi eller utvecklingsläran, eller speciellt den fysiska kroppens uppbyggning och så vidare, ja, men då kan man se också hur kropparna är byggt upp
hur utvecklingen har varit på dessa andra klot, som ligger jordklotet nere i utvecklingen, även om det kanske är lite längre fram i utvecklingen än jordklotet. Ja, också så att man har möjlighet att komma på våglängd med kanske vissa av de högsta andliga väsen på klot som finns längre tillbaka i utvecklingen än jordklotet. Allt det härifrån, där man befinner sig omgivet av jordklotets intuitionsenergi och ens medvetande bäras av ens egen intuitionskropp. Och intuitionsenergin är ju den som genomtränger all annan energi i universum. Och därför är något sådant möjligt naturligtvis i förhållande till vår egen utveckling. Därför att vad vi får uppleva i dessa världar, det är ju baserat på vad vi har skapat för talanger och förmågor i vårt ögonmedvetande medan vi levde här. Och när vi på nytt ska inkarnera i fysisk materie, ja, då är det därför vi måste vidare i utvecklingen. För i dessa världar kan vi använda tänkandet, men att lära att tänka just på vårt nuvarande utvecklingssteg, ja, det gör vi i en sådan värld där det finns motstånd, där man får uppleva smärta och svårigheter och lidande om man tänker emot de kosmiska eller universella lagarna. Men här lyster materien, tanken och viljen. Och därför får man lära och tänka för verkligen att få uppleva något positivt och så småningom mer och mer positivt i dessa världar. Ja, någon gång när vi vår utvecklingen har kommit till detta utvecklingssteg, då behöver vi inte mer att inkarnera i fysisk materie. Men för oss är det liksom en examen vi måste bestå innan dess. Och den examen, det är att förvandla den fysiska världen till att bli en fredens och fridens värld. När vi har bestått den proven, ja, så kan vi gå vidare i utvecklingen i de andliga världar. I en sådan värld känner man sig helt ett med det gudomliga. För att uttrycka det i gammalt religiöst språk, man känner sig liksom på gudomens tron. Ett med Fadern, ett med evigheten, ett med alla levande väsen, ett med universum. Och på samma gång har naturligtvis den förra fysiska inkarnationen perspektivist glidit längre och längre i bakgrunden. Man känner sig ett med allt levande i universum. Naturligtvis för mer primitiva människor bara som en underbar känsla, för högre utvecklade människor något de också får uppleva genom deras känsla och deras intellekt och deras spirande intuition. Men då är det naturligt att en människa kan tänka, ja, men när det nu ska vara möjligt att uppleva så mycket underbart i dessa världar, varför ska vi då inkarnera igen? Som jag kommer ihåg, en gammal dam sa någon gång till mig, jag tycker inte om att skulle ner i en barnvagn igen. Och det är inte så märkvärdigt. Men man kan svara på detta, att ingen av oss kommer tillbaka till den fysiska materien för in det är vår egen önskan. För vi begär det, för vi längtar efter det. Varför? Därför att vi i dessa världar just får uppleva. Dels att det skulle vara möjligt att uppleva och skapa mycket, mycket mer i dessa världar än vi har förmåga att göra just nu. Och vi får uppleva dessa strålande väsen som är hemmahörande i dessa världar. Och vi längtar efter att bli liksom sådana väsen. Och en sådan längtan, när vi har fått uppleva så mycket av strålande ljus i dessa världar som det är möjligt för oss på vårt nuvarande utvecklingssteg, så glider vi därifrån och in i den världen som är jordklotets minneskropp. Och vad som händer där innan en ny fysisk inkarnation, det kan jag bäst visa i förhållande till den nästa symbol. Där befinner det andliga väsen sig i jordklotets minneskropp. Och det vill på samma gång säga
att hennes eget minne förstärkas av jordklotets minne. I synnerhet det som hon har bruk för. Det som hon kan använda. Och vad är det? Det är ett överblick. Ett överblick över den förra eller sista inkarnationen som annars perspektiviskt hade gått skrivet i bakgrunden. Den närmar sig nu. Men inte bara det. Också den förra. 2, 3, 4, kanske 5 eller 4 inkarnationer och deras sammanhang av energi. Deras sammanhang av orsak och verkan, deras ödesmönster. De får överblick just i denna världen över ett sådant ödesmönster i förhållande till deras utveckling. Och på samma gång är det klart genom deras intuition, som ännu står starkt i medvetandet där, och det de fick uppleva i intuitionsvärlden och mötet med dessa väsen och deras längtan efter att bli som dessa väsen, och det vill säga att komma vidare i deras utveckling. Och just en sådan längtan, en önskan att komma vidare i utvecklingen, det är energier som då skickas in emot en fysisk världen. För de flesta av oss naturligt ännu en tid just denna fysiska världen. Och den världen här är faktiskt i princip samma som man inom buddhismen kallar nirvana. Som inte betyder intethet, men summan av alla ting. Men här för människan just summan av så många inkarnationer som hon på nuvarande utvecklingssteg har förmåga att ha överblick över. Och se sammanhang av orsak och verkan. Men Martinus kallar också denna värld salighetsriket. Och talar om att detta väsens medvetande genomströmmad av en så underbar extas och salighet. Ja, men när hon genom sitt minne får uppleva också vad som i den förra och 2 eller 3 eller 4 eller flera tidigare inkarnationer var lidande och smärta och svårigheter. Ja, men hon ser det här i ett helt, helt annat ljus. Hon ser varför. Hon ser det som orsak och verkan och som undervisning. Och just som det onda som sett i ett större perspektiv är det obehagligt goda som för oss fram i utvecklingen. Hon ser som i en strålande extas en sammanhang i sin utveckling. Och längtar efter att komma vidare och få också i förhållande till sin utveckling möjlighet att se det i sin framtid i stora drag. Och allt detta för hennes längtan energier in emot den fysiska världen. Och det vill faktiskt säga att tusentals, ja, miljoner av sådana salighetsväsen, andliga väsen, skapar kring jordet en sfär av extasenergi. Men på samma gång finns det också här i den fysiska världen män och kvinnor som upplever en särskild variation av extasenergi i kulminationen av kärlek mellan man och kvinna. Överallt var väsen på hela jorden i samma ögonblick för att uppleva detta. Där de på våglängd med den speciella extassfär skapad av sådana väsen. Denna sfären, dess vibrationer förstärkas såväl av sådana väsen som av sådana väsen. Och genom den sfären är de på våglängd med varandra. Antingen det kommer någon befruktning som resultat av det där eller det inte gör det. Men där kommer förhållanden, där de ödesmässiga förhållanden
just är så, att lagen, fördragningskraft och orsak och verkan, den verkar. Det blir genom denna extassfär ett sådant väsen förbundet med sådana två väsen, en blivande pappa och en blivande mamma. Och just denna extasförbindelsen, den skapar möjligheten av förbindelsen mellan det väsendet och i synnerhet, mellan de båda två, men i synnerhet med den blivande mamma. Därför att det som nu händer, det är ju att när cellcellen och äggcellen har smältat ihop till en kopplingscell, ja, så är ju detta byggmaterial till att det är förfogande för det diskarnerade väsen som nu skulle bygga upp en ny fysisk kropp i moders liv. Nu ska jag ge dem ett nytt mellantillstånd som foster innan inkarnationen på det fysiska planet. Och där är det strålkrafter som verkar. Sådana talanger och förmågor som genom många, många, många liv har utvecklats i detta väsens övermedvetande, i dess ödes element, och här i synnerhet talangstjärnor för skapandet av en fysisk kropp, de verkar nu rent automatisk. Detta väsens medvetande är inte inställt på den speciella processen. Detta väsens medvetande är fortfarande i salighetsriket. Men automatfunktionen verkar från detta väsens övermedvetande. Från talangstjärnorna där, som är elektriska utstrålningar från ödeselementet och förbinder sig med geners och kromosomers elektriska utstrålning i kopplingscellen. Och väsnet drar till sig det som det är på våglängd med, stöder ifrån sig det det inte är på våglängd med, och då i loppet av dessa cirka 9 månader, där verkar denna strålningen från ödeselementet, från talangkärnor som är byggt upp genom miljoner av år, från detta väsen någon gång tillhört ett mineralrike, ett växtrike, ett djurrike och många, många olika jordmänniskor tillstånd. Så småningom fick detta väsen byggt upp i sitt ödes element talangkärnor som var bättre och bättre för skapandet av en fysisk kropp. Och dessa talangkärnor verkar då in i den materien som ställs till förfogande för ett diskarnerande väsen. Och i dessa 9 månader repeterar då fostret i moders liv alla dessa olika stadier genom växtrike, växtliknande tillstånd och djurliknande tillstånd fram till det föds som ett lilla människobarn. Och på den sista bild, där ser vi just ett sådant foster. Där ser vi ett sådant fysiskt mellantillstånd. Ett sådant väsen helt instängt i sin egen värld. Men här är det inte en tankevärld. Här är det en fysisk värld som hon så småningom genom dessa 9 månader befrias ifrån och föds som en lilla människobarn. Och där står ett föräldrapar. Och när det har gått en tid, ja, så öppnar det lilla barnet sina ögon. Och man kan se ett leende på dess läppar. Och föräldrarna tycker det är underbart. De ser att det liksom inte ännu reagerar på vad som de säger eller vad de gör. Eller överhuvudtaget vad som händer kring det. Men de ser ett sådant leende. Och de ser att något som de tycker är så underbart som paradis strålar utifrån detta väsens ögon. Och det är riktigt, det gör det också. Därför att detta väsens medvetande är fortfarande i salighetsriket. Så småningom som dess hjärna och centralnervsystem och dess lilla kropp utvecklas mer och mer, ja, så börjar det så småningom på nytt och bli skådespelare och åskådare här i en fysisk värld. Och som åskådare, där det första du upplever väl sina fingrar, sina händer, sina fötter,
Ja, hela sin lilla fysiska kropp blir det så småningom medveten om. Så småningom har du möjlighet att stå och gå och bli medveten om andra levande väsen och en fysisk natur kring sig. Och då vill det ju säga att det dagsmedvetande är överfört till, eller så mycket som det nu är möjligt, är överfört till det fysiska hjärna och dess kraftfält kring den fysiska kroppen. Och då är det inte ett nytt väsen som aldrig har levt förut. Men då är det ett andligt väsen som på nytt är inkarnerad i den fysiska världen. Och som har fått två fysiska skyddsandar, ett föräldrapar, som har ett ansvar. Och som gärna skulle göra det så att de på bästa sätt skulle kunna hjälpa och vara till gagn för detta väsen till dess att det kan klara sig själv. Här har jag försökt att visa ett sådant kretslopp från döden genom de andliga världar och på nytt inkarnationen i denna fysiska världen. Naturligtvis är det mycket, mycket begränsat vad jag i ett sådant föredrag kan tala om, eftersom det finns så många, oändligt många variationer baserat på olika människors olika tankar och känslor och talanger. Men det är de stora principen jag här har försökt att dra fram och försökt att visa att döden är en förnyelse. Därför var och en av oss har ju i livet efter döden möjlighet att få uppleva genom de talanger och förmågor vi utvecklar här och nu i ett ännu större perspektiv. Där är vi inte bundet som här är den fysiska materien och tiden och rummet på liknande sätt som vi är det här. Så vad var och en av oss har möjlighet att få uppleva i livet efter döden, det är avhängigt av vad vi gör för att utveckla våra talanger, mänskliga talanger, såväl intellektuellt som etisk. Vad vi gör för att vara till gagn och glädje och inspiration här i denna värld för andra levande väsen. Och på samma gång vad vi gör för att skapa en naturlig inställning redan här på den gudomen varuti vi lever och rörs och är till. Och människan försöker här och nu att inställa sig på sådana våglängder, då kommer döden absolut inte att bli något vi ska vara rädda för eller ha ångest för. Och då blir det vi får uppleva i de andliga världar något som kommer att bringa ny inspiration med in i en ny fysisk tillvaro. Där det på samma gång är så att då har vi med som medfödda talanger vad vi arbetar på och utvecklar redan här och nu. Tack för ikväll.